Fika tillsammans på Espresso House och jag hade hur kul som helst. Det var jättelänge sedan jag såg henne sist, så vi pratade ju om bokstavligen allt möjligt och det blir så varje gång vi träffas. Nu är jag i alla fall tillbaka i Södertälje och jag ska, alltså shit hörni, jag ska hem till familjen. Jag tänkte faktiskt ta bussen, men det var så lång tid att vänta, så jag tänkte jag kan lika gärna ta en promenad dit. Precis som jag alltid brukar göra när jag inte orkar vänta på bussen. Men ja, det är ganska kallt ut idag, så jag tror att jag måste lägga ner kameran, för min hand fryser jättemycket och jag har inte med mig mina handskar heller, så vi hörs när jag kommer hit hem till familjen igen. Ja, jag tänkte, imorgon ska jag till kalas. Igen? Ja. Till vem då? Till min kompis. Och då har jag köpt en sex samma med en apa och sen en bebisapa på. Det var två saker och den sände jag längst uppe. Och det här har jag gjort helt själv. Jag tänkte göra också här, men jag vet inte vad jag ska göra. Hej, hej. Har du varit sjuk? Mm. Men du har jätteröda ögonlock. Jag vet inte varför då. Hej, hej! Nu är jag hemma hos familjen och... Gå hem nu! Vad är det där? Det smakar... Det här vet inte vad den här ska heta. Och så... Det här säger hon e-hörning. En säg. Och ni får skriva gärna på kommentarerna vad den här säger. Annars kan det vara en kvinna. Det gör jag inget. Mm-hmm. Min är Metsa. Sille yläjällä kylmi tekee kyönnäri kriimiä. Mikä on osa? Oh my god, oh my god, oh my god. Okei, se voi olla. Okei, mikä on osa? Aro, nyt yksi. Mis oli siis Andy? Se oli se punainen pluus vai? Sen kevin isäkis mä mun sain siksi jo. Millä sä pilkisit jo? Mä en tiedä, mä näkin kivi näitä sulle. Mä haluan kai märän. Ota mä yksää kotus olla. Aaka. Minnäks pole päätusiin kassusi? Paljon sulle roosat seita? Minä et saa. Se on yksi alperint. Mä just suun, et saa annan pärvi. Vaattu vielä. Ska vi ta taxin hem? Vad är klockan? Bogdan? Ja. Klockan är vad? Kvart i nio. Och klockan är kvart i nio. Och i många minuter är det till taxi kommer. Ja. Är det den? Bogdan? Nej. Jo. Jo, det står en skylt på bilen ju. Ja.
Vi måste ha våran, eller? Så nu kommer taxin och vi ska åka hem. Okej. Tack. Hejsan, Lisan. Hej. Okej, vi hinner till Hemköp. Okej. Vad ska du ha? Vad ska du ha? Jag vet inte vad jag ska ha. Jag har druckit en Nocco redan så. Va? Vänta, jag har inte müsli. Just det, jag måste köpa müsli. Ska vi se, jag tar en sån. Jag ska kolla vad Bogdan gör. Vad köpte du? Jaha, bara den? Får visa nu hur onyttigt du äter idag. Nej. Vilket ska jag ha? Aron och Kevin spolar förbi. Nej, jag ska klippa bort den. Men det är cheat day, så det gör inget. Vänta, jag tror jag vill också ha något mer. Vad ska jag ha? Säg till mig. Va? Men jag ska inte ha choklad. Vänta nu, snabbt. Har vi banan hemma, eller? Hej! Hej, Mischo! Ja. Nämen. Ja. Hit på dig. Så nu har vi precis kommit hem och jag måste börja laga mat så här sent därför att jag ätit bara två gånger idag. Bara en liten kakbit när jag träffade Carmen i Stockholm och sen drack jag cappuccino till det. Och sen så åt jag en liten pizzabit hemma hos familjen. Och det är inte så mycket mat så jag tänkte faktiskt göra något väldigt enkelt. Jag ska steka pyttipanna och sen så typ äta tonfisk till det. Och det går ganska fort. Men jag är så jäkla hungrig så jag måste fixa fort. Hej på er och god morgon. Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är det inte så bra för att jag har sovit jättedåligt i natt. Och det är inte speciellt lik mig för att jag brukar nästan aldrig ha sömnproblem. Det är otroligt sällan. Och när jag gick och la mig på natten 2:00. Jag satt och redigerade den här videon jättelänge. Så tog det så lång tid för mig att somna. Och som sagt, det är inte likt mig att inte kunna somna ordentligt. För vanligtvis så somnar jag bara på några sekunder när jag är riktigt trött, så somnar jag jättefort och hamnar ganska fort i djup sömn, så när jag vaknar på morgonen så är jag ganska utvilad. Men den här natten var bortom det vanliga, så inte nog med att det tog jättelång tid för mig att somna, så hamnar jag aldrig i den riktigt djupa sömnen för jag drömde om massa konstiga saker. Och sen så vaknade jag bara 4 timmar efteråt, klockan var bara 7 på morgonen när jag vaknade och jag brukar aldrig vakna så tidigt heller på en söndag. Jag ser också att jag är väldigt röd i ansiktet och det är på grund av tröttheten. Alltså jag är allmänt väldigt blek, men det är tröttheten som gör att jag känner mig jättevarm i ansiktet. Jag kanske ska lägga mig lite senare. Min pojkvän sover just nu. Egentligen så skulle jag också kunna sova lite grann för klockan är bara 12. Men sen så känner jag att jag har sån här jätteäcklig känsla i kroppen. Har nog också upplevt att när man inte sover bra så får man sådana jättekonstig känsla. Jag kan nästan inte ens förklara. Det är inte ångest, men det är så här typ en darrig känsla i kroppen. Jag mår inte så bra. Då vet jag att jag kommer aldrig kunna somna, utan jag måste vänta tills jag blir helt slut i kroppen och huvudet. Och sen så kommer jag kunna somna. Så vi får se när det väl sker. Kanske senare på kvällen. Jag har lite ångest också över den här vloggen för att jag satt och redigerade den igår kväll och så märkte att jag pratar knappast, utan jag har bara rushat igenom hela vloggen och bara visat vad vi har höll på med och sånt där. Och sen så har jag också en fråga att jag vet inte riktigt vad ni gillar för slags vloggar. Om ni tycker om mer att jag pratar i mina vloggar eller om ni tycker mer att jag går runt och visar vad vi håller på med bara. Och sen så slänger in några kommentarer då och då. I just den här vloggen så pratar jag minimalt. Och jag vet inte om ni tycker att det är roligt att se den här vloggen när jag bara går runt och filmar en massa men pratar nästan ingenting. Så ni får jättegärna kommentera och se vad ni tycker. Om ni tycker att det är roligare när jag pratar mera eller om det är roligare när jag bara visar vad vi håller på med.